Daniel Brydin, tvåmålsskytt idag i en stabil 4-0-seger mot Dragon de Rouen i CHL. Hur känns det? Tycker du att vi börjar lite sådär, tycker att vi växer in i matchen ju längre den går, och när vi får 1-0, 2-0 tycker jag att vi släpper Hamrons lite och spelar som vi ska göra. Ja, det var ett rejält ställningskrig där inledningsvis i de två första perioderna. Ja, men jag tyckte ändå att vi hade kontroll, men pucken vill inte in. Deras mål spelar bra, och sen när den första trillade in där så tycker jag att det släppte lite. Vad var det som Rohan gjorde som var väldigt svårt för att komma in på kassen och göra mål? Nej, inte komma in på kassen, men jag tycker vi behöver ta mer skott, tycker jag. Sen så tycker jag väl att deras mål gjorde det bra när vi väl sköt. För din egen del, hur kändes det? Jag tycker det känns bra i hela försäsongen här med Matt och Jeff, och vi har en bra kemi. Nu får du fortsätta bära, eller du kommer ju få bära toppscorer-tröjan här borta mot, eller hemma mot Davos nästa lördag. Ja, det blir kul. Det blir första gången, tror jag. Det blir kul.